Alltså, vi är en biologisk art och vi är nära besläktade med de andra aporna när det gäller känslor och kommunikation och sociala system. De andra aporna har sina varianter och vi har vår variant. Vad vi har lagt ovanpå detta är väldigt stora lager av kulturella utvecklingar, samhälleliga system som har förändrat våra biologiska villkor. Och vår biologiska natur är inte helt anpassad till det här, men att vi exempelvis inte gjorda för att bo i megastäder. Och våra hjärnor är tillräckligt flexibla för att vi klarar av det, men vi kan inte alls förutsäga de långsiktiga konsekvenserna av de här moderna samhällena. Öppenhet handlar ju om att vara tillåta lite större utgrupp att vidga sina cirklar, att kunna samarbeta med mera människor. Och vi som människoart har ju lyckats organisera oss att vi inte bara liksom har en enda flock, utan vi har flera lager och flockar med familjen i centrum, kanske med byn och sen med de man handlar med och sen kanske ytterligare lager. Och i moderna tider så har det här spritt sig till hela klotet. Och jag tror alltså att för att vi ska utveckla samarbetet gäller det just att ha öppenheten mot att kunna vidga sin ingrupp till allt större och större cirklar. Vissa organisationer har ju nackdelar av att informationen blir tillräcklig, därför att det hotar den egna gruppens stabilitet och så vidare. Men jag tror ändå att i det långa loppet så leder detta till större och mera välorganiserade system.